Det här är sagan om coolaste katten i det långa landet falukorv. Det här är sagan om killen som gräver runt oss och pratar om Babylon. Han kallas Mr. Han lägger på check innan han sticker. Han är Clint Eastwood. Han är vart? Han är där. Han är Mr. Cool. Ingen lur, ingen brud, han är över där. Han är från Lund, Göteborg och till Söderman. Han är din räddare i nöden, han är din högra hand. Han håller honom och räddar din nöden, man. Och där börjar vår saga. Lantet tog som bot så han populär. Men när var speciell och de var likadana. Så vissa söka skit, ni vet hur Stockholm är. Så en dag ner på stan när han kollade rea. Kommer crew och de skrek typ, kolla där rea. Och nu börjar en jakt, de var 40 stycken. Under en trapp över en mun, de var hack i häl. Men det var snabbt och det var cool, han var Jackie Chan. Så var duckade kulen med kuddebyster. In på Åhléns och en trapp till taket. Ryggen mot stupet och alla runt sig. Så han backar bakåt. Förstår ni att han aldrig finns där man tror han är. Men alltså kommer han att klara det? Idiot! Han är vart? Han är där! Han är Mr. Cool! Han backar, nu faller han ner. Men han greppar tag i en visar det på det stora jävla ur på väggen. Och gänger den nedåt till kvart över tre. För det kommer vängarna stod i den svavan och kunde vara genet. Det där var nära öga. Nu ska nog jävla röras. DJ, spring eller dra. Fem, tre, ingen är kvar. Han är en cool kille med solbriller på Roskilde. Tjejer, säger, han är player. Kom tillbaka nästa vecka samma tid och kanal. Så får du veta hur det gick med Snook. Förlåt, ja. Jag menar Mr. Cool. Ta av dig din tricky caps, ta av dig din tricky caps. Yes, ta av dig din tricky caps. Mr. Cool säger, ta av dig din tricky caps. Vad jag vill att ta av dig din tricky caps. Ta av dig din tricky caps. Yes, ta av dig din tricky caps.